nu ska vi se. Nu var det leversnittar som var till bjudning igen. Vad tycker du om leversnittar, gumman? Är det gott? Är det gott? Mm. Vad ska vi göra då då? Ska vi sitta fint? Sitta fint? Bra! Varsågod, sitt! Stanna! Ska vi ha godis på nosen? Nej, backa! Sitt! Stanna! Sitt! Nej, stanna! Så, bra! Stanna! Vilken set nos! Va? Hon kan! Titta vad fin! Ja, ah, lite duktig tjej! Så gott! Men... varsågod! Sitt! Hej gumman! Ska vi träna? Men först måste vi hitta Alice Svans. Var är Alice Svans? Ja, vad var den då? Var är svansen? Bra, gumman. Varsågod.